Sista området nu är problemlösning. Då ska vi ha lite läsuppgifter från olika områden på geometri här. Och det kommer att vara mest likformighet och lite grann randvinkel, satsen och topptriangelsats och sådär. Så nu har jag tagit fram lite uppgifter från gamla nationella prov där det är problemlösning i fokus från det här kapitlet. Så vi kollar på det. Nummer ett. Här har vi två trianglar där motsvarande vinklar är lika stora. Så vi har W, V och U. W, V och U. Alltså är det likformighet som gäller här eftersom vinklarna är lika. Dock så har de ju vridit och vänt och grejer, så att vi vill ju ha dem likadan här. Så om vi tänker oss den stora, den är bra som den är. Den här lilla vill vi flippa runt lite grann sådär. På något bra sätt. Så jag tänkte jag ritar den här borta. Jag ritar den likadan som den övre. Typ sådär. Då har vi W där. Vi har U där. Och vi har V där. Och X nu, den ligger ju mellan W och V. Det är alltså där. 2 ligger mellan W och U. Det är där. Och 1,5 är den där sista sidan. Så nu skippar vi den och så kollar vi på de här två. Likformighet. X ska alltså delas med 6. För det är samma sida. Och sen kan vi ta vilken som helst av de andra. 2 delat till 4 till exempel. Lika med 2 delat till 4. Vi tar gånger 6 på båda sidor. Så vi får x är lika med 2 gånger 6 delat till 4. Det är 12 delat till 4. Alltså 3. X är lika med 3. Och det här var ju på den del där man bara behövde skriva svar. Så att man behöver inte göra någon uträkning. Men vi tränar uträkning i alla fall. Det är ingen räknare till förfogande. Nummer 2, då är det, känner vi igen att det här är randvinklar. Det vill säga vinklar och grejer in i cirklar. Visa att vinkeln x är 20. Okej. Vinkeln x ska vara 20. Vad vet vi om det här då? Ja, vi vet att de här två är lika stora, va? För om vi tänker oss att vi startar från någon punkt och så drar vi en randvinkel och så drar vi en annan randvinkel från samma ställen, då är de lika stora. Det vet vi. Och här vet vi 40, 120 och x. De bildar ju en triangel. Det betyder att plussar vi ihop dem, x plus 40 grader plus 120 grader, så vet vi att det ska bli 180 grader. Perfekt. X plus, då plussar vi ihop, då har vi 160 grader. Oj, inte lika med, det ska vara plus. Lika med 180 grader. Och så tar vi minus 160 på båda. Och då får vi att x är lika med 20 grader. Och det var ju det vi skulle visa. Så då avslutar vi beviset med en gravsten eller VSV eller VSB. En till med randvinklar och sånt. Okej, nu har de M är cirkelns medelpunkt, så då har vi alltså en medelpunktsvinkel där. Vi kan kalla den för X kanske. Och V är ju en randvinkel. Utgår från A och C så har vi dragit en vinkel V och en vinkel X. Så medelpunktsvinkel, randvinkel. Och då vet vi att X är ju dubbelt så stor som V. Okej, vad har vi för hjälp här då? Vi vet att den här sidan är 4 och det är ju radien. Den där är också 4. Ja, men då vet vi ju den här också. CTM, den är också radien, så den är ju också 4. Så då har vi den här triangeln AMC. Den är ju liksidig. Liksidig triangel. Vad innebär det? Jo, att vinklarna är 60 grader. De är lika stora. Så alla måste ju ha 60. Så det betyder att x är 60 grader. Och det innebär ju då att v är ju hälften, va? V är ju
hälften av x, alltså 60 grader delat på 2, alltså 30 grader. Så då är vi 30 grader. Och kom ihåg att försöka motivera varför saker är som de är. En förening vill beställa T-tröjor med en logga på fickan. Fickans mått har vi på tröjan här. Den är 14 hög och 12 bred. Figur 2 visar loggan hur den ser ut. Den är 3 och 4. Föreningen vill att loggan som trycks på fickan ska vara så stor som möjligt. Förhållandet mellan loggans höjd och bredd ska vara oförändrat. Det vill säga man får bara öka lika mycket. Så dubblar man basen så måste man dubbla höjden och så vidare. Vilka mått ska loggan ha? Okej, om vi kollar här då. 12 på bas, 3 på bas. 12 delat i 3 är ju 4. Så basen skulle gå att ta 4 gånger så stor. Då får den plats på fickan. Och hur är det med höjden då? 14 delat i 4. Vad blir det? Det är samma som 7 delat i 2. Alltså 3,5. Det betyder att vi kan ju bara öka med 3,5 gång på båda sidor. Ökar vi med 4 då blir den ju för stor på höjden. Då blir den ju större än 14. Så 3,5 är det vi måste öka med. Så det betyder att om vi tar basen 3,0 gånger 3,5. Då får vi hur bred den kan vara som mest. 3 gånger 3,5. Vi dubblar 3,5. Då har vi 7 och så tar plus 3,5, då är det 10,5. Så 10,5 kan basen bli. Och höjden 14 delat till 4 var ju 3,5. Så tar vi 4 gånger 3,5 så får vi 14. Så måtten är ju 10,5 gånger 14 centimeter. Så det är de mått som man kan ha som mest. Sen har vi en läsuppgift som är lite svårare. Då ser vi att det är 3 stycken C-poäng. Tidigare har det varit E-poäng på uppgifterna. Så nu är det lite svårare. Ja, Monument of Light. Konstverk i Dublin. Står formen av en kon där toppen är borta. Konstverkets omkrets är 9,42 meter vid marken. Det vill säga det är runt det här. Så det är 9,42. Smalar av till omkretsen 0,47 högst upp där. Och konstverkets höjd är 121,20 meter dit upp alltså. Så om vi tänker oss att man ska fortsätta med en spets där uppe. Då vill vi veta det också. Hur mycket högre skulle det vara om det hade haft en konform? Ja, nu ritar jag den. Inte i skal enligt. Så vi hade ju någonting där och då vet vi att den där högsta är x. Avståndet därifrån till dit är 120 och det där avståndet. Sen visste vi att omkretsen var 9,42 här nere. Nu tänker jag att jag gör en platt, jag vill göra som en triangel. Hur vill jag använda topptriangelsatserna förmodligen? Och då vill vi veta hur långt är det tvärs över här och hur långt är det tvärs över här. Och då betyder det att det här avståndet, om omkretsen är 0,47 meter. Omkretsen är ju pi gånger diametern. Och det här är ju diametern på cirkeln. Och det här är diametern på cirkeln där nere. Så diametern får jag ju genom att jag tar omkretsen delat i pi. Diametern är omkretsen delat i pi. Så då kan jag räkna ut de här sträckorna. Så om omkretsen är 0,47 delat i pi, då blir den här sträckan, måste vi räkna, 0,47 delat i pi, 0,150 kan vi nog ta. 0,150. Så skriver vi 0,150. Och här nere
Diametern där är ju omkretsen, det vill säga 9,42 delat till pi. Och då blir det ungefär 3,00. Okej, då gäller det att komma ihåg topptriangelsatsen. Och hur var det då då? Bra, matte 2B. Kollar vi på. Topptriangelsatsen, okej. Det var ju höjd. Nu kan vi tänka oss att höjden är liksom den där sidan. De här två har vi ju, det är D, E, A, B. Då ska man ju ta topp delat till hela, eller topp delat till hela. Okej. Då kan vi alltså ta 0,150 delat till 3,00. Är lika med, då är det toppen x delat till hela och hela alltihop är x plus 121,20. Och nu har vi ju tillgång till algebra, vilket gör att vi kör ju ändlös på det där. Behöver inte lösa någon ekvation. Vi gör bara det. Lös. Delat i 3,00. Ta med om inte vill, men x delat i x plus 121,20. Och så kollar vi vad det blir. Ungefär 6,4 kanske. Nej. 6,38 vill vi ha. 6,38. Och det var ju uttryckt i meter. Då skulle vi svara, så svarar vi 6,38 meter högre skulle den ha varit. Och så en sista. Rickard har fått uppgift att bestämma höjden på ett hus. För att göra detta tar han hjälp av en gran som står framför huset. Okej, han står här och så har han en gran framför sig. Han ser toppen på granen och toppen på taket. Ja. Han gör markering där han står. Därefter tar han mått på nödvändiga sträckor. Ja, så att han är 1,70. Alltså ögonen i alla fall. 2,80 är granen. Det är 3,10 mellan. Det är 13,2 till nocken. Okej. Okay. Där känns det som en likformighet. Vi tänker oss att vi delar in. Vi gör en horisontell här. Och en horisontell där. Då har vi ju två likformiga trianglar därför att en 90 graders vinkel, 90 graders vinkel. Och de här två vinklarna är ju lika stora eftersom det är en lutar lika mycket hela tiden. De är platt och är platt. Så då har vi kommit fram till att det är likformighet. Så om vi då ritar vad vi har för någonting här. Den där lilla där, den är 1,70. Höjden här, den vet vi ju. För hela granen är 2,80, han är 1,70, då är det 1,10 hög. Den där. Och så gör vi en stor. Vi ska visa att det var likformigt också. Så där. Höjden här, den vill vi räkna ut, den var x. Och längden här är ju 13,2.
Den här är ju inte 1,7, det var ju höjden som var 1,7. 3,10 är ju basen där, så där ska vi ha 3,10. Och då kan vi ju räkna likformighet, va? X delat i 1,10 är lika med 13,2 delat i 3,10. Och där kan vi ju säga direkt att det här är ju en geogebrauppgift, så vi ändlöser. Definitivt. Och då får vi till vad då? X delat i 1,10 lika med 13,2 delat i 3,10. 4,68. Men det var inte höjden på huset. Utan har vi kommit fram till att från granens topp upp till nocken är det 4,68. Men vi vill ha höjden på hela alltihop. Men granen är 2,8. Så alltså huset blir ju 4,68 plus 2,80. Och då blir ju det 7,48, va? Ja, så 7,48 meter högt i huset.